Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter fjäderbenslagring Volkswagen Polo 4 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de bakre hjulen. Förse nedre styrarmen med domkraftstöd. Använd hylsnyckel nummer 16 och kombinyckel nummer 16. Skruva loss muten och avlägsna stötdämparens nedre fästbut. Använd hylsnyckel nummer 16. Skruva loss övre fästelementet från stötdämparen. Använd hylsnyckel nummer 16. Avlägsna kolvstångens fästelement från stötdämparen. Avlägsna fjäderbenets övre anordning. Installera den nya fjäderbensanordningen. Använd hylsnyckel nummer 16. Skruva fast tryckstångens övre fästelement på stötdämparen. Sätt tillbaka stötdämparen i hjulhuset och säkra den. Använd hylsnyckel nummer 16. Dra åt stötdämparens övre fästen. Använd hylsnyckel nummer 16 och kombinyckel nummer 16. Dra åt fästmuttern som kopplar samman fjäderbenet med styrspindeln. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.